HMD står för Höga Vångskolans musik och drama. En profil som du inte kan missa att söka till. Jag vill att just du söker. För här har vi roligt. Nu. Att söka till HMD kräver inga förkunskaper alls. Man behöver inte kunna något instrument, man behöver inte kunna några noter, man behöver inte kunna några ackord, utan det ska vi försöka lära er när ni kommer hit. Jag skulle rekommendera alla ungdomar och barn som finns där ute att man ska gå i den här klassen, för att här får du verkligen utveckla dig och du får visa vem du är. Efter de här 3 åren på högstadiet kommer jag ta med mig jättemycket. Jag var väldigt scenrädd och så innan jag började musikprofilen. Och nu så känner jag mig väldigt självsäker och varning för att stå framför människor, vilket man kommer ta med sig hela livet. För även om jag inte kommer fortsätta sjunga så är det ju ändå en väldigt viktig sak att ha i sin ryggsäck. Det enda som krävs är ett genuint intresse och nyfikenhet. Vi älskar alla våra lärare, de är helt gudomliga och fantastiska. Vi kunde inte fått bättre. Vi vill att du ska söka!